Det diskuteras en hel del. Kan man vara en sann petrolhead och köra med dubbelkopplingslåda med paddlar, eller måste man ha en koppling och en växelspak? Det är lite grann en kulturgrej kanske mellan USA och Europa. Men som sagt, det finns många åsikter. Personligen så gillar jag båda varianterna. Jag kör numera en M2 med dubbelkopplingslåda och älskar den både till vardags där jag kör manuellt med paddlarna och på banan naturligtvis då jag slår dem. Underbar. Alpinen har en alldeles utmärkt dubbelkopplingslåda. Jag tror att den är ganska tätstegande mellan växlarna. Det ska bli spännande att se på banan. Jag kan tänka mig att man kommer ligga på lite andra växlar än man är van vid. Den känns som om den är lite tätväxt eller tätstegen. Jag kommer inte köra och testa så mycket automatläget, men i manuellt läge så funkar den alldeles utmärkt. När det gäller dubbelkopplingslådor så har olika tillverkare lite olika filosofi. Någonting som är oerhört irriterande är att när man ställer en låda i manuellt läge så är det inte alltid att de är manuella då. Volkswagen till exempel gör så att även om du ställer lådan i manuellt läge, trycker du gasen i botten och kommer åt den här lilla kickdown-knappen som ligger längst ner i botten på gaspedalen, då växlar den ner. Fast du är i manuellt läge. Och även om du kommer upp på varvtalsstoppet så växlar de upp. Alpinen gör både och. I komfortläget så blir det kickdown. Trycker du gasen i botten och det går att växla ner varvtalsmässigt så gör den det. Och kommer upp på varvtalsstoppet. Det vill säga att om du drar iväg och har den i manuellt läge och missar att växla så kommer den växla åt dig. Men det är okej. I sportläget nämligen så gör den inte kickdown. Det vill säga gasen botten på en lite högre växel så ligger den kvar på växeln precis som den ska. Däremot så växlar den upp, så missar du en växling och går på varvtalsstoppet så kommer den växla upp åt dig då. Men det är faktiskt så att i trackläget så har de gjort helt korrekt och där är manuellt hela vägen, så att det spelar ingen roll om du trycker gasen i botten, den växlar inte ner, och ligger du på varvtalsstoppet, ja då ligger du på varvtalsstoppet, vilket man ibland man kör slalom och sånt där, man kanske vill ligga kvar några meter istället för att växla upp och sen växla ner då. Så klockrent. Instrumentpanelen har tre olika layouter. Det här är normalläget, sen finns det en för sport och en för track. Den här är väl den vettigaste, en klassisk layout med varvräknare och hastighetsmätare med bonus så att du även ser hastigheten och även växel. När man kör manuellt med paddlarna så är inte det helt fel ibland. Man kan tappa bort sig lite grann var man är någonstans. Varvtalets siffror är väl kanske att ta i, men den går att byta ut till radiostation, bensinförbrukning och så vidare. Annars vettigt med klocka och bensin och temperatur lite så här för vardagsbruk. Sportläget lite plottrigare. Märkligt att man vill visa hur många hästkrafter man utnyttjar för stunden och samma sak vilket vrid man utnyttjar för stunden. Men större växelindikator, bra när man kör lite sportigt som sagt. Man kan tappa bort sig när man kör med paddlar. Och samma här med varvtal i siffror som går att byta bort. Själva rundlarna för hastighet och varvtal är lite svårare att läsa tyvärr. Och det blir tyvärr lite värre när vi går över till trackläget. Då har vi plötsligt ingen varvräknare. Men vi har fortfarande en stor växelindikator och en digital hastighetsmätare. Vi har varvtalet i siffror, vilket är lite märkligt val. Men som kompensation då så finns det en sorts shift light som går över till rött där i mitten. Så det är väl inte så dumt ändå då. Vad som är riktigt märkligt är att vi har visare för hur mycket vi vrider på ratten. Vilket känns fullständigt absurt. Och fortfarande hästkrafter och vridmoment momentant då, vad vi råkar ha för stunden då. Inte helt optimalt tycker jag. Den där kunde ha varit bättre. Jag tycker att här har vi sportläget och sen går vi tillbaka till den klassiska ganska lättlästa då.